Ja, 3-2 borta mot IFK Göteborg, det är andra gången på tre veckor. Ni vänder 2-0 underläge mot samma lag. Har du varit med om något sånt tidigare? Oh, det är mycket möjligt, men inte som jag kommer på rak arm. Trevligt såklart. Vi är riktigt illa ute den här matchen i första halvlek. Ja, hur var det som gör att ni vände matchen i slutet av andra halvlek då? Ja, det är en tro på oss själva trots att det gick emot. Det pratade om i paus, ingenting stämde i första halvlek och det blev ännu värre inledning av andra halvlek. Men fortsatt tro på oss själva och sen såklart att våra fasta situationer har varit bra hela året. Och så får vi en reducering på en fast situation och det ökar ju tron på att det här går att göra. Och sen när vi kvitterar, då tror jag alla i Sirius och troligen ganska många i Blåvitt också känner att det här kan nog alla tre poängen sluta i Uppsala. Hur mycket påverkade resultatet från senast då, tror du? Ja, då tror jag att det påverkar väldigt mycket. När det är så 2-1 är Blåvitt fortfarande med i matchen. Men när vi är 2-2 då ser det ut som att det är totalprispunkar där. Så att, det spelar nog in. Mm. Ja, 0-0 i paus, men ja, hade inte så mycket chanser och sådär. Vad säger de om spelet fram till dess? Nej, det var obefintligt anfallsspel. Vi hade väldigt svårt att åstadkomma någonting vettigt. Vi har väl försvarsspelet hyfsat, att de skapade väl inte speciellt mycket lägen. Det var någon farlig situation som lite flipper i vårt straffområde första halvlek. Men annars var ju det lugnt, men vi presterade alldeles för dålig fotboll själva då. Och sen när vi hamnade underläge tidigt i andra halvlek så såg det väl inte jättebra ut heller, men kom in pigga spelare med lite energi och lite mjuka fötter. Det var likadant förra matchen mot Dalkurd. Det var också tre byten med tre spelare som kommer in. Tre andra spelare den gången kommer in och gör bra inhopp. Så att det är jätteviktigt att ha en bred trupp med många som kan vara med och bidra. Mm. Ja, den här gången är det Mohammed och Jonas som kommer in samtidigt där. För gör debut båda två. Vad säger du om deras bidrag till matchen? Nej, bägge två är jättebra ifrån sig och kommer in och ger oss kontroll på matchen med fint passningsspel och hotande aktioner överlag. Så att, även Moses kommer in och gör ett bra inhopp. Så att, som jag sa, alla spelare i truppen behövs. Sen har vi haft många spelare som har gjort bra matcher och bra inhopp från bänken och det kommer behövas framöver också.